Idag inleds ju det svenska modeårets stora höjdpunkt, nämligen Stockholm Fashion Week. Och en som vet exakt vad vi ska hålla koll på, det är ju vår egen modeexpert Emilia Deporé. Hallå Emilia, vad är det som kommer hända under veckan? Hej, god morgon. Jag laddar ju här för fullt och har ju på mina högsta klackar för att inta Stockholms största modescen och modeveckan, eller Fashion Week. Så det känns ju jättespännande. Det är alltså 29 varumärken som visar under 3 fullspäckade dagar. Och det är på Berns salonger i Stockholm, men också faktiskt Kulturhuset Stadsteatern som är en ny scen för den här säsongen. Så att det ska bli väldigt, väldigt spännande att snart bege sig ner till Berns för att se den första visningen som är Y-Red och som invigs av ingen mindre än Sveriges kultur- och demokratiminister Alice Bah Kuhnke. Du, vi ser ju bilder från förra året helt naturligt eftersom ju den här veckan börjar idag, så vi har ju inga bilder. Då hade vi kunnat spå in i en kula. Men vad kommer vi få se för trender då, om du ska gissa och tippa lite? Ja, det här är ju svårt, för det är som sagt det är hösten 2016 som vi kommer att få se. Och de internationella modveckorna har inte börjat ännu, så att Sverige ligger ju lite tidigare. Så vi har inte fått se så mycket än vad som kommer att hända. Men det är generellt man kan säga som svensk design är väldigt, väldigt duktig på, det är ju ytterplagg. Det är någonting som också är såklart är passande för att det är ett höstmode. Så väldigt fina stickade plagg. Jag tror att rockarna kan bli lite längre. Jag har en liten föraning för det. Alltså för på damsidan så kommer vi att bära lite längre kappor. Och sen får vi se ifall 90-talsmodet som ju är så otroligt hett nu i vår, om det hänger sig kvar eller inte. Mm. Hur spännande som helst, det blir också mer ifrån dina äventyr på modeveckan på söndag. Hur, Emilia? Ja, jag kommer ju med mig med 2 fotografer från Nyhetsmorgon nu och filma. Vi kommer ju faktiskt göra en bakom kulisserna liksom en inslag där tittarna verkligen kommer att få följa med och få se hur det går till på en modvisning. Alltså allt ifrån de första minuterna tills man packar upp kläderna, modellerna sminkas, till spänningen som faktiskt råder bakom scenen. Det är ju månader av förberedelser inför dessa visningar som bara är 10 minuter på catwalken. Så det kommer tittarna få följa med och få del av. Det ser vi verkligen fram emot, Emilia. Stort lycka till och tack så länge. Ja, men tack snälla.